I en gammal kyrka som den här finns det många detaljer som kan väcka nyfikenhet. Följ med mig så ska jag visa. Under det så kallade Kalmarkriget mellan Sverige och Danmark i början på 1600-talet brände staden Kungälv ner. Härjningarna fortsatte genom hela Bohuslän. Efter kriget flyttade staden till Fästningsholmen för att få skydd. Denna kyrka byggdes i slutet av 1600-talet och den är i trä, så det är lätt att förstå rädslan för en ny stadsbrand. I Kungälvs kyrka finns fantastiska takmålningar med allt från himmel till helvete. Som de flesta kyrkor ligger den i öst-västlig riktning. Den yttersta domen, helvetet, världens undergång, är avbildad här, precis ovanför kyrkorgen. Mitt emot, över altaret, ser ni himmelriket. Gud sitter på en tron, omgiven av evangelister, avbildade som djur. Vill du veta mer om kyrkans historia och utsmyckning? Välkommen hit!